nästan, eller hur? Färjestad som haft kommandot i perioden. Var det starkare laget där? Se om det följer ner Frölunda nu. Så att säga, blir samt på. Här kommer ytan då för Ellie! Som för Hasa. Hittar en löpning, kan bli en spelvändning. 4-3 faktiskt. Bort för Morsak som spelar smart på detta. Det finns alternativ och då kommer 1-0! När Frölunda vänder spelet väldigt, väldigt snabbt. Och Anthony Greco. Det har varit ett av problemen för Frölunda. Skapat mål för Ryan Lash! Och vilken chans som dyker upp. Kvist spelar fint, man får sträcka sig långt skottläget då. Ja, Göransson. Han som sent om sidor öppnade målkontot för säsongen. Lindqvist där, touch via Frölunda, starkt hemmalag just nu. Nygård snabbt ut, hittar på bort sig. Nygård tar in istället för Messi Korsell centralt. Finns där just, och returen lös. Yxa Sundan, starkt från Färjestad som skapar in slån. Friberg in framför Göransson. Snabbt passningsspel här då för Filip Johansson, ribban! Här har Nyström på yta, höjer klubban, skjuter strax utanför returen då. Den tar Björklund hand. Hoppar Ryan Lash in. Här då, Hasa spelar över, Gregory finns där. Returen studsar och hoppar och till slut ut i egen del för Färjestad. Det är mitt läget. Hasa istället i pointposition. Gregory med mycket yta, skottet. Här kommer Björklund farande. Nyström levererar, den läggs på yta. Macka som Viksten kan hantera med fartspelare in på nästa läge. Och det är Björklund utanför, ett ypperligt läge. Så mycket bättre än så där upphäggat får man inte. Här har Nygård. Ta vägen runt och där finns den. Så då kommer också 1-1. Men Linus Johansson nätar. Tagit över momentum, lyckats hålla trycket även efter. Här till exempel Eidsen. Ja, då tar det 2-1! Mikael Lindqvist och Färjestad i ledning! Nyström. Och då snarvar han, tappar en Rosseli Olsen i friläge. Numerärt underläge, Rosseli Olsen! Och så Tomkins med en väldigt viktig räddning. Ellie som kommer in här, Marcus Nilsson. Lite förändringar också i formationen om att plocka ner på. Här fint spelat. Nilsson släpper. Thornberg! Ja, 3 november. Vi säger grattis till Färjestad. Ja. Som förlänger sin hemmasvit och konstaterar att de är svårrubbade i Karlstad när det är slutspels.